Det är dags för kändisar att gästa Postkodmiljonären och svara på en del kluriga frågor. Vad är en vad? Är det någon sorts kubbis? Jag är nervös. Jag kan säga det att ni har ingenting att skämmas för. Nej, inte än. Inte än. Nej. Får vi se. Vi får se. Gör upp en liten plan för fortsättningen. Det här är Postkodmiljonären. Postkodmiljonären kändisspecial. Fredag och lördag 19:30 på TV4, TV4 Play och C More.